Ja, apropå regn, ja. Det var en karl som kom hem till sitt hus. Och när han kom in där så såg han ett främmande paraply som stod nerstucket i ett paraplyställ ute i foajén. Han blev väldigt, väldigt konfunderad. Han kände inte igen det här nämligen. Så hörde han ljud inifrån sängkammaren. Tänkte, nej. Nej, det kan inte, det får inte vara sant. Han smög sig närmare och öppnade dörren. Jojomän, tyvärr. Det låg hans fru och höll på med en främmande karl. Och han blev så förbaskad alltså. Så han sprang ut igen och hämtade paraplyt. Gick in till sängkammaren. Så tog han och knäckte över knät så där. Ja, det ser du, sa han, hur det går. Nu får jag hoppas att det regnar på dig när du går hem också. Kom och ta min hand. Det är en vanlig hand, men den för oss in ut i lyckans land. Ja, där tar vi för oss en lagom bit och glömmer vardagens släp och slit. Så fort jag bara har hittat dig, oh, Helga, jag älskar dig. Ja, Helga, jag älskar dig. Ta mig i hand, det är höger hand. Du, den vänder mot, nu lurar mig, mot horisontens rand. Och långt från gator och rök och damm går du och jag liksom hand i hand, helt stilla ut i spenaten fram. Helga, jag älskar dig. Helga, jag älskar dig. Torsdagen i juli månad för 12 år sedan, då stod jag här och Lennart Eliasson satt där nere, nyutnämnd landshövding. Ingemar var det. Ja, Ingemar, ja. Det var tur det. Jag sa så här att vi gamla lanthandlare, vi är stolta över att en lanthandlarunge har blivit landshövding. Och vi har hört alltihop om det nu och vi är fortfarande lika stolta. Men jag vill ändå påstå att har det inte varit lanthandlarblod i ådra på det så hade det aldrig gått så bra. Jag var inne på ett köpställe och han som stod i kassa, han gjorde så här och han nosig kring sig och så sa han, men kär ni, vad är det lukter? Och så fick han se mig, jag kunde ju inte tro det, sa han, det lukter gammal lanthandlare. Och Ingemar, jag är säker på att det lukter gammal lanthandlare kring dig också. Och fortsätt med det. Tänk att han har varit så duktig och han har gjort allt så rätt och så bra. Så jag har aldrig hört att han har fått någon fallskärm en gång. Det är en prestation därför att
fallskärmar är delvis bara ut till sådana som gör dumheter och ställer till olyckor. Det berättas att Vadernsjö, han har ju jämt avgått han också, han fick en förfrågan om hur är det, kommer du att få någon fallskärm? Nej, sa Vadernsjö, och inte vill jag ha någon heller, för jag ska inte att det heller. Och en kan ju se på det viset också. Nu ska jag använda förnamnet Lennart i alla fall. Det ringde mig en gammal elev uppifrån Sunnetrakten och berättade om en gammal examen på gammalt vis. Jag vill inte nämna några namn, vem som var examensläraren, men det gick ju på det viset i alla fall att det var en av de sista examinerna som det gick att hålla. Det har ju förändrats med lärdomen, så det är ingen idé att ha examen längre. Det var i alla fall så att nu skulle vi göra en fin examen, och för att det skulle fungera så tänkte läraren att jag delar ut frågorna så ungarna vet vad jag kommer att handla om. Och det gjorde han delt ut dem, och den första ungen han fick, vem är det som har skapat dig, och han skulle naturligtvis säga Gud. Och den andra han fick, vem är det som låg i vassen och skrek så förskräckligt, det var ju Moses. Det var ju så att det var kristendom första timmen på examen för. Det blev examensdag. Finklädda ungar, finklädda föräldrar stod på det till väggra. Och det var andäktigt värre. Och så sätter lektionen igång. Och fröken eller läraren, vilken jag vill inte säga någon namn som ni vet, sa så här. Vem är det som har skapat dig, och så pekar på den första ungen, och han sa Moses förstås. Nej, men det vet du väl att det inte är Moses som har skapat dig. Jo, men sa han där, nej det är Gud, sa läraren. Det var inte mig det, sa pojken, för det var Olle, men han är sjuk idag. Ja, så kan det gå. Andra timmen var geografi. Då hade chefen bestämt att här ska inte bli några frågor, utan de hade Afrika som ämne. Och han berättade vilket det nu var, allt om Afrika, att det var röd jord, och till slut så kom de fram till att de var mörkhyade och svarta. Och jag orkar inte hålla sig till slut, han slängde fram en fråga. Är det någon som vet var Afrika ligger? Tyst som i graven. Tyst som i graven. Och så var det en pojk som vinkade. Och jag vet inte bestämt, sa han, var Afrika ligger. Men jag vet att det är inte långt undan. För farsan har en arbetskamrat som är neger, och han åker cykel till jobben. Vi har hört om att vi har arbetslöshet, och en del de har ytna att göra, en del har alldeles förskräckligt mycket att göra, en del har väldigt besvärligt arbete, och andra åker med i den allmänna hysterin vad det gäller pengar, och de jobbar med börsnoteringar och alltihop det där. Det var två stackars vägarbetare, det var en sån där dag som det var igår, det var så varmt så de höll på till dö. Och när kvällen kom så sa de till varandra, kan det verkligen vara meningen att en ska slita så ont och ha så besvärligt här i livet? Vi behövde att få något annat arbete än att hålla på med det här vägarbetet. Ja kära du, sa den andra, vad skulle vi heta på då? Vad skulle det vara som skulle vara bättre än det här nu då? Det är ju ganska bekymmerslöst i alla fall. Ja, de funderade, ja jag undrar, sa han, om inte jag skulle bli en sån där popsångare. Det måste vara väldigt lättvind, de sjunger en liten bet eller två och får flera tusen i avlöning för det där. Ja men du har ju inga sångare, sa den andra, ja men det kvätter, sa han, för de spelar ju så högt så ni hör ju inte vad han sjunger själv en gång. Är det inte säkert?
Ja, då sa den andra, ja, jag skulle egentligen vilja bli revisor. Revisor? Varför skulle du bli revisor? Jo, så de tjänar ofantligt med pengar, 10 000-tals kronor, bara att det höll i käften. Jag vet inte om de har bytt arbete någon av dem. Det är nog ingen idé heller. En del de försörjer sig på till rökena väskorna, en gammal tant. Det är ju en ny tids ekonomisk utvinning. Och det är bara sådana där bedrövligheter som vi läser om egentligen. Men jag måste få berätta den där gamla historien om han som hade en dålig traktor. Jag har gjort det, tror jag, var gång här på botrappan nu de senaste åren. Men jag tycker det är så fiffig. Och jag tycker det är så bra i förhållande till Lennars kåserian Värmland. Vad fiffiga vi är egentligen, vi värmlänningar. Vi ser under annonsen personligt. En insändare, där stod det: änkeman med dålig traktor söker bekantskap, eventuellt äktenskap med änka som äger en modern skördetröska. Och längst ner på annonsen så stod det: PS, sänd in kort på tröska. Den är fiffigt över värmlänningen, och det visste vi ju förut. Och det som sagt var, det rör sig och det ordnar sig. Det är väldigt svårt att prata om fallskärmar och sådana där historier när vi ändå vet vad egentligen en fallskärm är. Det är ju en räddningsverktyg. Och jag måste få berätta för er om de där fyra som var ute och flög. Den första var ju piloten. Den andra var Sveriges skarpaste hjärna. Den tredje var en ung pojke, en scout. Och den fjärde var en präst. De flög och de hade bra och de hade trevligt. Och rätt vad det var så började maskin på hacko. Det slutade inte med till hacko, utan det slutade och stannade helt och hållet. Och då sa piloten: ja, så det här går inte, vi är tvungna nu till kommer tillbaka på ett eller annat vis. Och det är så beklagligt, för vi har bara 3 fallskärmar. Och jag måste ner, sa han piloten, för jag måste ner och berätta om olycka och hur det hände. Så han tog en fallskärm och vräkte sig ut. Ja, så jag sa Sverige skarpas gärna. Jag har som ett projekt på gång, så jag måste ner och fullfölja det. Så han tog också en och hoppade. Då var det prästen och scouten kvar. Då sa prästen: ja, jag är gammal, jag har levt mitt liv och jag har fått nog. Och du har livet framför dig, pojk. Tar du den sista fallskärmen och hoppar och jag stannar. Ha, det klarade spägge två, sa han. För den här Sverige skarpas gärna, han tog min ryggsäck, han hoppade. Och så hoppar de. Ni ska inte behöva sitta i regnet så länge till, för min skull i alla fall. Men vi pratar ju om Sankt Per. Jag tar en sista historia som gäller Pärleporten. Och det kan väl vara lämpligt med att den där som hoppade utan fallskärm och hade bara ryggsäcken. Jag vet inte, han kanske var präst. Men präst var den här som tillsammans med busschauffören kom till Sankt Pers port. Och Sankt Per stod där och de anmälde sig och han bläddde i boka. Och hur det var, så fick han tag på busschauffören först. Och han bugade sig och sa: välkommen in i himmelriket. Och så fortsatte han och bläddra, och så kom han fram till prästen och ja, det var lite tveksamt. Det var lite tveksamt, men hur det var, så
så fick han komma in. Dörk han inte hälsa prästen utan han sa till Sankte Per, vad i all världen kunde vara tveksamt? Jag som har predikat Guds ord i 30 år, skulle det vara tveksam för mig att komma in i himmelriket? Ja, det var inte så många som har hört på det och de flesta de sömnade allt och ja, det var mycket negativt, men han fick gå in. Men då sa han, men vad i all världen var det som gjorde att busschauffören utan tvekan fick ta steget direkt in utan några som helst funderingar? Ja, det ska jag säga, sa han. Det finns inte en enda människa som har åkt med denna busschauffören än de har sett dem med knäppte händer och bett till Gud allt vad jag kunde att resa snart skulle vara slut. Tack för mig. Bye.
Ah.